Vi vill gärna tro att vi styr våra handlingar, att vi själva gör de val som påverkar oss. Att vi har, om inte total kontroll, så i alla fall något att säga till om i våra egna liv. Och så är det kanske, i vanliga fall. Men inte idag. Fredagen den 13:e. Dagen då vad som helst kan hända. Så var försiktiga. Mörkrets makter härjar fritt. Och då särskilt kring saker som svarta katter, speglar, nycklar och stegar. Inte ens poliskåren går säker när fru Fortuna har semester och ödet får fritt spelrum. Så, se upp, för ni är helt ensamma mot mörkrets outgrundliga krafter. Ser efter Camilla ordentligt då? Det gör jag varje dag. Eller? Ja, men snälla, ta det inte så. Men klaga inte då. Jag klagar inte, det är bara det att... Ja, du vet ju vad det är för dag idag. Ah, ja visst ja. Det är dagen då Johnny tror att hela världen spelar elaka spratt. Och tingen får eget liv. Jag tror vad du vill. Men jag har varit med om tillräckligt många fredagar den 13 för att inte ta det på allvar. Men ta hand om Camilla själv då, om du är så orolig. Det går inte. Men det är väl säkrast? Det säkraste vi kan göra är att hålla oss till våra rutiner. Gör bara som du brukar. Vad vill du? Nej, inget. Vad tycker du? Jo, det är väl fint. Ja, det kan bli ännu finare om någon... Lustar upp det. Ja, tack. Jag har redan ett arbete. Ja. Och jag är inte direkt den händiga sorten. Nej. Nej, 54 kvadrat. Gångavstånd till byn. El och telefon indraget. Vad ska du ha det till? Ja, jag vet inte. Tänkte göra mig av med det. Jaha, så det är därför det ska fixas. Då tycker jag du ska låta köparna göra jobbet och sälja lite billigare istället. Det är ditt. Vadå mitt? Du får av mig. Om du vill ha det. Jag som trodde du skulle stanna, ja. Ja, men jag vet inte om jag vill äga ett hus. Vad är det för fel att ha ett eget ställe? Du kan väl hyra eller låna istället? Det finns ingen anledning att byta ut Gun mot mig. Och som sagt, jag trodde du skulle stanna. Ja, men jag ska stanna. Det måste finnas en nödutgång. En möjlighet att bryta upp, packa och åka. Och äga något, det är för definitivt. Du får torpet av mig. Om och när du vill flytta i din ensam. Det är ditt. Ja, men varför? Hur ska någon bo i? Det är så mycket som står tomt här uppe ändå. Och som sagt, jag trodde du skulle stanna här.
Hej! Fick du se någon solförmörkelse? Ja, det fanns annat som var ännu bättre. Jaså? Mm. Hur är det med Johnny då? Han har lämnat Tavi igen och han är med barn. Tjena! Så är du tillbaka? Ja. Fan, kul att se dig. Hur var Australien då? Fick du se några känguru? Ja, det var roligt. Ja. Varmt. Jo. Hur är det med dig? Bra, fint. Bara bra. Ja, nej, vi får väl... väl ta någon kväll i husvagnen och titta på bilder. Mm. Tog du några bilder? Ja, ja. Jo. Ja, det kan vi göra. Så, ja, vi har saknat. Tja. Jag kommer strax. Japp. Ja, present till dig. Tänkte på oss. Lite symboliskt kanske. Tack. Hur gör man då? Uff. Jag har fått ett hus. Här då? Här? Ja, hus och hus förresten. Jag har fått torpet uppe på höjden utanför byn. Av Johannes. Så. Ja. Hej, grattis. Vad är det? Nej, ingenting. Det blir säkert roligt. Jag har fått ett torp och du får inte köpa det här stället. Är det det du menar? Jag vill inte ens köpa det här. Och Johannes, han gör som han vill. Vet du var Johnny är någonstans? Han är i sin husvagn. Ja, han kommer nog inte ut på hela dagen. Vadå, för att det är fredag den 13? Ja, han tar inga risker. Se. Jag som hade tänkt att prata skrock med honom på radio. Vet du inte om att om man pratar om det så, så kan det bli bara värre. Ja. Om inte polisen kommer till radion, då får radion komma till polisen. Så sitt still nu. Först slår någon sönder blåljuset på bilen och så det här. Borde jag inte ändå ringa efter syster Katarina? Nej, det behövs inte. Dessutom så skulle planet störta, hela byn skulle brinna upp om hon kom. Jag hade i alla fall lite tur idag. Ja, på sätt och vis. Men du driver med mig? Nej. Det var ju tur att Alexander kom, att han vågade sig in bland lågorna. Det, så farligt var det faktiskt inte. Ja, det brann i alla fall ordentligt. Jag tycker han var modig. Det, jag hade lätt klarat mig själv. Uh-huh. Men nu går han omkring och tror att han är någon sorts hjälte. Johnny, det är han. Han räddar livet på dig. Jaha, bra, fint. Så nu har jag tacksamhetsskuld till honom. Du... det hade varit bättre att brinna inne. Du är inte skyldig honom någonting, vad får ni? Säg bara tack. Det räcker inte. Ja, då får du väl försöka rädda livet på honom då, om det är så hemskt. Men det är otroligt ändå att man reagerar så utan att tänka i en sån här situation. Men tur att du var där. Jag hade inte en tanke på explosionsrisken. Jag visste bara att jag var tvungen att få ut honom. Men husvagnen räddar du inte. Var ska han bo? Johannes ordnar sig på något. På tal om det, jag har fått ett torp av Johannes. Ja, så jag tänkte flytta in. Ja, nu slipper du av mig springande här.
Du och jag har en överenskommelse. Du bor här och du hjälper mig. Du kan ju inte bara flytta. Men någon gång måste han ju hitta något eget. Men det är lätt för dig att säga det. Du jobbar och sen tar du ledigt och sen överlämnar du allting till mig. Jag kommer ju vara här hela veckan. Jag kommer fortfarande kunna hjälpa. Det är bara det att jag inte bor här. Nu vet jag hur det blir med den hjälpen. Jag kommer hit varje dag, jag lovar. Du kommer inte att bli ensam. Fel. Men hon har oss. Alla. Hela tiden. Jag borde kanske vänta med att flytta. Om hon behöver mig här och jag trivs med att bo här, då är det kanske fel. Men när du än gör det så kommer det att kännas fel. Tjena. Tjena, hej. Hur är det med dig? Får se. Du behöver inte sy. Nej, det är bra. Det är fint. Det är ju tråkigt med husvagnen. Mm. Var ska du ta vägen? Det löser sig nog. Du, jag har fått ett torp precis. Du ska kunna stanna där. Tills du hittar något annat. Skulle du må då, va? Nej, jag vill inte låna den. Tack så bra. Ja. Okej. Vi ses. Var det något mer eller? Nej. Ska du med in eller? Nej. Oskars saker. Är det tomt upp i stugan? Oskars saker? Ja, Alexander ska ha dem. Ja, jag har faktiskt inte tänkt på hur mycket som fattas där uppe. Ändå är det du som har fått honom att flytta. Han behöver något eget. Jag behöver hjälp här. Har du någon slags rangordning när det gäller människor? Menar du från dig? Ja, någon lista som man kan sätta upp sig på. Jag försöker alltid göra det bästa för alla. Du lyckas inte alltid. Ja, för alla er som har missat det så har Ragnar kommit tillbaka till bakvattnet och vi hälsar honom välkommen hem. Och ser fram emot en Australiens special som han har lovat oss här i Radio Nordpol. Du måste ha träffat massa kul människor där i Australien. Jo. Den roligaste träffade jag faktiskt på bussen hit. Eller jag tror. Hon bor i Storånger. Det är alltid jag sagt. Varför ska man resa till andra världsdelar när man kan träffa folk från grannkommunen? Hon är verkligen otroligt speciell. Var hon söt? Ja, det var hon väl. Hon tyckte det var spännande att vi höll på med radio. Det låter jättebra. Så du tycker att hon verkar vara någon som man kanske skulle försöka träffa då? Ring henne. Låter som en toppen tjej. Hej! Tjena, hej. Jo, jag tänkte på det här med var du ska bo någonstans. Jaha. Du kan inte tänka dig att flytta in hos Gud. I mitt gamla rum? Ja, som en tillfällig lösning bara. Jo.
Men bara tills jag får bygg på fjälltomten då. Ja, visst, visst. Mm. Dessutom så skulle jag verkligen uppskatta det. Och Gunn också, tror jag. Så slipper hon vara ensam. Ja, men jag har ju redan sagt ja. Ja, bra, bra, bra. Då säger vi så då. Ja. Han slog nu i huvudet hårdare än vi anar, din bror. Det blir inte tråkigt på ensam där uppe. Torpet? Ja, men jag nu flyttar dit. Hur så hade du tänkt att dela hyran som inte finns? Nej. Tänkte på någon flicka att leva ihop med. Det där löser sig nog. Det löser sig inte av sig själv där på glesbygden. Om du har bestämt dig för att stanna så. Ja, nej, jag har väl inte tänkt på det där direkt. Det kommer inte bli det åt Halvi. Det vet jag väl. Jag har väl aldrig trott det heller. Jo, det tror man. Se på Johnny, jag kunde ha börjat om för 5 år sedan. Det gick bara inte. Se på mig, jag var kär i en evighet. Hon blev lätt en propp i systemet. Det där uttrycket känner jag igen. Jag försöker bara hjälpa dig. Jag vet hur besatt man kan bli. Så slutar det bara hon. Du menar att risken är att jag skulle bli som Johnny? Det ska vi väl ändå försöka undvika. Ja, jag hämtade bara lite grejer som jag hade kvar. Har du hittat någonstans att bo? Ja. Flyttar in hos Gunn. Till ditt gamla rum? Men du kan inte mena allvar. Det är ju bara en säng och en bokhylla. Ja, men det är ju bara tillfälligt. Du skaffar ju inte någonting annat än små tillfälliga ställen att bo på hela tiden. Vad var det för fel på husvagnen? Ja, men det var ju inget hem. Du kan inte hålla på det här viset. Du måste skaffa dig någonting riktigt. Ja, men förlåt så mycket. Mitt förra ställe brann ner för några timmar sedan. Jag har inte haft det där hemskt mycket tid. Nej, inte idag, nej. Om inte för din skull så tänk nu åtminstone på Camilla. Nej, men hon har väl rätt att träffa sin pappa på något riktigt ställe. Hon kommer att bo i det finaste huset i byn. När jag bygger färdig på fjälltomten. Mm. Och när ska det bli av? Ja, sen. Snart. Du har haft den här tomten hur länge som helst. Den är inte ett dugg närmare ett hus idag än vad den var när du fick den. Vad säger du? Ja, vad är det för? Ja, Gunn upptäckte ju att torpet var nästan tomt där uppe, så vi har samlat ihop lite grejer till dig. Till ditt första hem. Ja, tack. Tack. Ja, tack så hemskt mycket. Mm. Alexander. Tack. Hallå? Ja, hej. Jag heter Ragnar. Jag söker Ella. Finns hon där? Ett ögonblick. Tack. Ja, det är Ella. Ja, hej, Ella. Det här är Ragnar, om du minns mig. Vi träffades på bussen. Det är jättesnällt av dig att följa med, men jag klarar mig faktiskt själv. Men det har jag alltid tänkt att ge en eloge för valet av tapet här inne. Jag var 15 år när jag bodde här. Känns det inte konstigt att flytta tillbaka? Jag ska inte stanna. Det är dags att börja bygga på tomten nu.
Varför har det inte varit dags innan då? Är det husvagnen? Skulle det slå ett nybyggt hus på fjällsidan? Nej. Husvagnen var ju närmare Camilla. Det var många fördelar. Vet du vad du har? Du har en propp i systemet. Vad menar du med det? Nej, bo här du. Det blir säkert jättebra. Ja, men det är tillfälligt. Jag ska börja bygga det där huset nu. Det ska bli det finaste huset som byn har sett. Visst. Dessutom så gör Johannes en tjänst. Han ville att jag skulle stanna här ett tag. Det känns som jag har vunnit Johannes lilla bostadsroulette. Jag får ett hus och du får ett pojkrum. Du inbillar dig inget. Vem tror du gav mig fjälltomten? Ja, jag är färdig nu. Du ska väl med antar jag. Det är ju Oskars grej. Mm. Han vill att du ska ha dem. Behöver du hjälp att komma i ordning med allting? Nej, det ordnar sig. Tack. Jag stannar och hjälper honom. Välkommen till bakvattnet på riktigt, Alexander. Jag tror inte du ska behöva ångra det här. Kom nu, Johnny. Det är dags att gå nu, Johnny. Tack så mycket. Du behöver inte, jag tar det där sen. Då jag stannar ju för att hjälpa dig. Varför vill du bo ensam just nu? Ja, det kändes rätt. Du, jag trivdes hos dig, det är inte det. Det vet du. Så jag är förlåten här. Jag är ju mest rädd för att du ska bli mörkrädd här uppe. Ja, det är nog ingen fara. Här uppe är det rätt ofarligt om man jämför. Det är i stan allt det farliga finns. Björnar. Alexander, vakna. Vad gör du här? Jag brukar vara i närheten bara. Du skriker ju. Vad är klockan? Strax efter 2:30. Och du råkar vara i närheten. Lägg av. Du har förföljt mig hela dagen. Vad håller du på med? Du räddar livet för mig då. Åh, men om du ska komma hem till mig om nätterna så är det nästan så jag ångrar det. Jag tycker inte vara skyldig dig något. Det är du inte. Tro mig, det är okej. Du kan gå hem. Så jag måste rädda tillbaka dig. Förstår du? Jag har inte varit i livsfara i hela mitt liv. Det kan dröja 30 år innan något farligt händer mig. Ja, ja. Får ta det en tid i taget. Ja, är det något så är jag utanför. Okej. Åh. Oh. Thank you.
Hej. Hej. Välkommen. Tack. Hur gick resan då? Det gick bra. Jag sov lite grann. Skönt. Jag blev väldigt glad när du ringde. Det går inte. Jag klarar inte det här. Man måste få skruv på det. Jobba med handleden. Titta här. Jävlar! Ja, men den hade i alla fall skruv, det hade den. Definitivt. Hej. Är det Ella som jag pratar om? Hej, välkommen till bakvattnet. Tack. Alexander, min arbetskollega. Johnny, min bror. Och min skyddsängel. Får jag ta den här? Du, Alexander, skulle du kunna visa över runt lite? Ja, vad ska du göra då? Jag har lite att göra. Jag kommer sen. Se till som trivs nu. Jaha. Vad vill du se först? Caféet eller affären? Gun. Jag ska vilja att du kör ut Johnny. Varför det? Han måste skaffa sig något riktigt, någonting... Ett riktigt hem, ett riktigt liv. Men han skulle ju bara bo här tills bygget på Astorp, klart. Det kommer aldrig att bli av. Om inte jag flyttar med honom. Och det tänker du inte göra? Nej, det tänker jag inte. Var ska han bo då? Jag vet inte. Jag hoppas att han löser det. Bara du ber honom flytta. Hej, jag heter Ella och jag tänkte spela lite musik för er här idag. Visst. Svårare än så är det inte. Vad kul det verkar vara. Ja, du är välkommen hit när du vill. Hej, hur var det här då? Bra. Alexandra har visat mig studion. Bra. Ja, vad gör vi nu då? Jag tänkte vi kunde äta middag upp ikväll. Gärna. Alexandra har precis flyttat in i ett nytt hus. Så vi kan kanske äta hos dig, eller? Ja, det är klart vi kan. Men jag har inget hemma. Nej, men då går vi och handlar. Okej. Okay. Jag måste prata lite med Alexander först. Du kan gå före. Det är kanon, men det är väl dags att du tar över. Varför? Ja, varför? Hon är din gäst, hon är här för att träffa dig. Nej, hon är här för att träffa dig. Nej. Ja. Mitt ensamma torp. Ja. Nej, Ragnar, det är ingen bra idé. Ingen bra du idé. Sa ju själv att hon är kanon. Men det är hon också, det är väl... Hon är toppen. Då så vi problemet. Ja, det kanske är värt ett försök. Fast jag måste ju bli av med min livvakt först. Visst går det att koppla in svagström i mixerbordet? Kan du fixa det? Ragnar sa att du hade varit i Stockholm precis. Ja, min syster bor där. Ja. Var? Täby. Ja. Men du och din kille bor i Bakvattnet, var det så? Nej, Granvattnet. Nej, Storvrångar. Jaha. Jag har ingen kille. Hoppsan. Ja. Ska vi se, ska vi ha tomater, champinjoner? Lökar. Jag tar lite tomat. Mm. Kan du sätta ner här? Ja, just det. Vem är hon som är tillsammans med Alexander? Ja, Ella heter hon. Kommer Ragnar. Mm-hmm. Vad gör hon här då? Du, jag vet inte. Du kan ju alltid hoppas att de försöker knivmörda Alexander. Det börjar bli lite tradigt att hålla koll på honom. Men så slut de med det då. Är det här verkligen svenska jordgubbar?
Hej. Hej. Har det gått sönder? Nej. Vill du ha? Nej, tack. Jag såg Alexander i affären tillsammans med... Vad heter hon? Ella. Ella. Vem är hon? En flicka jag träffade på bussen hit igår. Jaha. Och Alexanders nya flickvän är matgård som du ska. Hon ska äta middag upp ikväll. Jaha. Visst. Ja. Hon kommer bli perfekt att bo ihop med. Ja, hejdå. Hejdå. Jag tar den där. Hej. Det här är Ella från... Hon är ensam från... Storånger. Storånger? Varför kan jag aldrig komma ihåg det? Storånger är hon från. Du borde komma hälsa på i torpet. Det har blivit riktigt fint faktiskt. Jättegärna, jättegärna. Ikväll. Jag har ingenting speciellt. Ja, ikväll är kanske inte så bra. Vi ska ha en liten middag. Ja, men jag är väldigt liten i maten. Nej, skämt åsido. Vi tar det en annan gång. Hoppas att du trivs här. Ella. Ella. Hej då. Japp. Tjena. Hej. Hej då. Och låt mig lugna er, det dröjer alltså 224 dagar tills det är fredagen den 13 nästa gång. Faran är alltså över för en lång tid framöver. Alexander! Alexander! Hör du mig? Så. Vad hände? Var är jag? Ja, du fick ström i kroppen eller någonting. Så ligg still här bara så ringer jag efter ambulans. Ligg still där bara. Jag mår bra. Det är lugnt. Det måste ha blivit något elfel. Jag får be Ragnar kolla på det. Ja, vi måste ju ringa någon så någon som får se till mig. Johnny, du har räddat livet på mig. Ja, jag mår bra. Lite trött på det. Jag går hem. Vad synd att inte Ragnar kunde vara med. Ja, han fick förhinder, sa han. Han skulle titta in lite senare. Om han fick tid. Skål. Välkommen. Skål. Tycker du om honom? Ja, mycket. Det är min bästa vän här uppe. Hur är han? Han är... Ska jag säga, han är bra. Snäll. Han är lite egen. Men man kan alltid lita på honom. Du har inte berättat vad du gör i Storånger. Jobbar du? Ja, skogsbolaget. Löner och så. Ja, det är... Det räcker. Det är inte så kul. Vänta. Smaka. Gott. Vänta. Vad vet du mer om honom då? Ja, ganska mycket. Jobbar ihop. Träffas varje dag. Kan du inte berätta lite? Jag pratar hellre om dig. Men du, när var det som ni träffades? Första gången alltså. Du och Ragnar. Skulle inte du till Alexander? Nej, det är bara han och Ella. Jaha. Ja. Men hon är här för att träffa Alexander, inte mig. Varför ringer du hit flickor till Alexander? Han behöver någon. Hon kommer vara bra för honom. Hur länge har du känt henne egentligen? Vi åkte bara buss tillsammans ett tag. Jag märkte direkt att hon var speciell. Hon måste ha varit väldigt speciell. Hon är underbar. Jag tror aldrig jag träffat någon som hon.
så... Vad gör hon uppe hos Alexandra? Jaha. Så var man här igen. Lustigt. Det är lustigt att sitta här. Att bo här alltså. Det måste varit 15 år sen sist. Ja, tack ska du ha. Det var jättegott. Jag tror jag går upp till mig. Det blev inte sådär jättemycket sömn i natt. Talvi var här hos mig idag. Jaha. Hon tyckte att jag skulle köra ut dig. Varför? Du behövde något eget, sa hon. Ja. Jag förstod på Johannes att du var ensam. Ja, det är ju knappast Johannes. Nej, men han menar nog att... Eller... Ensamhet är väl ändå fel? Och kan man undvika det så är väl det bra? Ja, men vi är ju bägge två ensamma. Trots att vi bor under samma tak. Alltså att du kör ut med dem? Ja, det är ingen brådska, men... Ja. Godnatt. Godnatt. Jag måste bara säga det att du är den absolut vackraste som har varit här och käkat middag. Jaså, jag tyckte du sa att jag var den första. Ja, visst, men det kommer aldrig komma hit någon vackrare. Ja, det är säkert. Det här måste vi göra om många gånger. Skål. Skål. Ja, jag har ju aldrig varit i Storånger så... Men ja, det ser väl ut ungefär som här. Mm, det är lite större faktiskt, men det är ganska likt. Skål. Skål. Du har aldrig funderat på att flytta hit. Varför skulle jag göra det? Ja... Okej. Okay. Nu kanske det här kommer lite tidigt, jag vet. Men ja, du kan väl åtminstone ha i bakhuvudet att... Hej. Hej. Vilken timing. Kom för att träffa Ella. Jag har inte blivit så mycket av med det. Ja, men av kända skäl. Jag undrar faktiskt var du var någonstans. Jag kom ju hit för att träffa dig. Men du försvinner hela tiden. Jag ville att du skulle träffa Alexander. Men det är inte så längre. Det har nog aldrig varit så, tyvärr. Men vänta nu här. Jag är kär i dig. Så det blev lite mycket med middagen och allt. Men nu är jag här. Jag ska inte få sig en bit mat. Var är du, Ella? I torpet med hon... med Ragnar. Hon dumpar dig. Ja, helt otroligt, men ja, visst. Ja. Alexander frågade mig om jag kunde tänka mig att flytta hit. Kan du tänka dig nu? Nej. Jag kunde inte. Men nu kan jag.
hon skulle fråga. Att du var uppe. Vill du ha te? Jag kommer inte över den. Hon har rätt. Du har rätt. Alla har rätt. När Johannes bad mig att flytta in här så var min första tanke. Bra. Jag är nära henne. Närmare jag är desto ensammare verkar jag bli. Du sa ju själv att ensamhet är fel. Det är ju Johannes som säger det. Jag tror verkligen att han vill att jag och Talvi ska ordna upp det igen. Ibland så får Johannes inte det. Coming.